Detta är Facit EDB, en automatisk datamaskin konstruerad och byggd av Facit Electronic, Åtvidabergs Industriers elektronikavdelning i Stockholm. Utmärkande för de elektroniska datamaskinerna är hög räknehastighet och snabba minnen för lagring av data och program, enligt vilket bearbetning av data ska ske. Facit EDB har flera olika typer av minnen. I centrum av centralenheten finns det inre minnet som består av 80 000 ferritkärnor uppträdda på trådar. Kärnorna kan magnetiseras i ena eller andra riktningen och kan var och en lagra en binär siffra. Minnet rymmer 2048 tolvsiffriga tal. Det magnetiska trumminnet är ett komplement till det inre minnet och består av två trummor belagda med ett magnetiserbart skikt. Trumminnet står i direkt förbindelse med det inre minnet och rymmer 8192 tolvsiffriga tal. De inre minnenas kapacitet på ungefär 10 000 tal är emellertid otillräcklig för att lagra de mängder av data som finns i ett modernt företag. Därför måste man komplettera dessa minnen med magnetbandsminnen av karusell-typ. Via maskinens manöverbord sker inmatning av data i form av hålremsa, hålkort eller magnetband. Den transistoriserade remsläsaren läser hålremsor med en hastighet av 500 tecken per sekund. Den läser 5, 6, 7 eller 8 kanalsremsor. Från manöverbordet eller i programmet väljes utmatningsorgan. När det gäller resultat av ringa omfattning eller kontrollutskrifter används lämpligen en direktansluten skrivmaskin som skriver med 10-12 tecken per sekund. I en snabbstans kan resultat erhållas som hålremsor med 150 tecken per sekund. Liksom remsläsaren kan läsa, kan snabbstansen, som också är transistoriserad, stansa 5, 6, 7 eller 8 kanalsremsor. Genom att in- och utmatningsorganen kan varieras, kan maskinens kapacitet anpassas efter varje företags olika behov. I hålkortsenheten sker in- och utmatning av vanliga 80 kolumners hålkort med en hastighet av 124 kort per minut. Enheten arbetar oberoende av kodval. I den elektroniska enheten sker kontroll av att varje kort är rätt stansat. Den mekaniska enhetens ena fil läser hålkorten och den andra såväl läser som stansar kort. En av de viktigaste yttre enheterna i Facit EDB-systemet är Facit Electronic Carousel Memory, ett magnetbandsminne av karusell-typ. Magnetbandet är uppdelat på 64 spolar placerade på karusellen som kan roteras så att varje spole kommer i läge för avläsning. De 64 spolarna rymmer tillsammans cirka 5,2 miljoner siffror. Accesstiden är i medeltal 1,9 sekunder. På 10 sekunder byter man karusell och ersätter den med en ny, full med nya uppgifter. Därigenom blir minneskapaciteten hos maskinen i praktiken obegränsad. Också de 64 magnetbandspolarna, som var och en kan rymma 80 000 tecken, är lätt utbytbara. Härigenom ökas ytterligare karusellminnets flexibilitet. I enheten är en paritetskontroll inbyggd. Facit ECM64 ansluts till Facit EDB över stora buffertminnen av ferritkärntyp på 40 000 tecken vardera. Beräkningarna i Facit EDB sker med en hastighet av över 20 000 operationer per sekund. Med denna höga hastighet, med den variabla minneskapaciteten, med de valfria in- och utmatningsorganen och med sin väl dokumenterade driftsäkerhet är Facit EDB ett system som kan anpassas till varje typ av databehandling.